Jag såg som tusen femmen natten. Jag såg som tusen tusen femmen natten. Goskillen. Är det goskillen? God morgon allihopa. Idag är det sommarfest, gårdsfest. Det finns några saker som vi ska göra innan folk kommer i eftermiddag eller ikväll. Det börjar ju klockan 5. Det är nummer 1. Vi ska klippa gräsmattan här. För vi ska ha femkampslekar. Så vi ska greja lite grann här. Göra det rent och snyggt. Och klippa så det är fräscht. Och sen så ska jag ta grollen. Och så ska jag försöka fylla igen lite. Det blir några varv ut. Men lägga igen här så inte folk står på näsan. Det var hemskt vad du ville gosa idag då. Ha? Rötta. Den här kattungen heter Röttan för att när han föddes så hade han... Han såg precis ut som en blöt råtta som är utdragen från en kloak. Ja. Ja, så det vi ska göra. Anna har förberett med skyltar för skräp, burkar och glas. Vi har wifi klart. Så för alla er som kommer så kommer det finnas ett wifi. Så att alla har möjlighet att ha socialt media under festen. Helt fantastiskt. Ja, men vi kör igång dagen. Klippa gräs. Lägga grus där. Och jag tror att vi ska ta och flytta hästarna ifrån den hagen till den gethagen. Det finns så himla mycket grönt blad och gräs där som getterna skiter i. Så det ska vi gå över med dem där. Så ja. Nu kör vi. Välkommen till Carl Karlsson Vlogg. Och är du inte redan på land så blir det. Det är bra. Vad gör du? Va? Va? Nej, nej. Enda hålet för hela slutsmattaren. Där ska de ge honom och bita. Så då. Då har vi slängt på bakskopan. Kan ni se här? Tut. Nu ska vi bara på traktorn ut till andra sidan till grusvägen. Nu kommer bara fylla på. Jag blir nu när jag vänder, men får bara på till gruset där det blir så. För risken är ju att det är lätt att det ramla ner folk under kvällen när man inte tänker på det. Vi har ju en hög med grus på andra sidan här borta. Jag tänker att vi åker dit och hämtar det. Först tänkte jag ta lite grann härifrån. Nej, det gör jag. Jag tar det.
Ja, men så här blir det. Ja, vi får lägga i mer grus här. Så att vi får det plant. Varje gång jag liksom lägger grus här nu och trycker till så sjunker det ju ner. Och det är för att det inte är tillräckligt med grus under. Men ja, det blir bra. Tills vidare. Det blir bra för ikväll. Det blir det. Skitbra. Nu kör vi tillbaka traktorn. Och sen börjar vi med potatisen. Nu, gott folk, är vi taggade. Nu har vi 10 liter färskpotatis som vi ska göra rent. Vi ska skära upp i ungefär 1,5-2 cm skivor. Förkoka. Och sen så ska vi steka det på kallen. Så allt detta som är här så ska vi skiva upp. Ja, det kommer bli perfekt. Jag tror att det kommer räcka. Annars får man äta sallad eller någonting annat. Det blir bra. Nu är vi färdiga. Vi är klara med lekarna. Vi vet precis vad vi ska ha för lekar. Vi är klara med musiken. Vi är klara med hela kvällen. Grillarna är färdiga. De ska bara köras igång. Så nu ska jag bara förkoka detta. Och duscha. Sen ska vi klara. Det kommer som sagt bjudas på de här potatisarna och sallad och bea. Och så får man ta med sig sitt kött. Jag har ju en kylbag så de får lägga allting där i. Så taggad för ikväll alltså. Riktigt taggad. Riktigt taggad. Det ska bli sjukt kul. Så nu kör jag de här potatisen. Och sen en dusch. Vatten. Vi får bort stärkelserna, tänkte jag. Och varför jag häller i vatten är ju bara för att om man låter nu en skuren potatis ligga öppet så här, så blir den gulbrun och sytlig äcklig. Så därför häller jag i vatten. Kallt vatten ska det vara. Nu är festen igång. Noah är här, Broder Bo är här, Jonas är här, nu är alla samlade, tror jag. Du, nu är festen igång. Oj, oj. Det är mamma, Anna. Hallå allihopa! Hallå! Nu kör vi party party! Nu är du nöjd, va? Ja, det är jättebra. Har ni koll på lagarna? Då säger jag 1, 2 Kom igen!
redan? Nej, lyssna. När siste man har fått igenom snöret så räcker den upp hand. Ett, två. Är du med nu då, Malin? Titta nu på alla. Det viktigaste är att den går igenom alla kläder. Ja, men. Kortan ska sitta ihop i alla fall. Ja. Kom igen nu då. Klara. Färdiga. Bra jobbat! Gå jävla långt med snöret! Nej, det viktigaste är att snöret går igenom alla kläder. Där. Och se. Men det har vi gjort fel ju! Vi sitter ihop! Ja, det är de där då. Ja. Och där är det. Ja, det är bra jobbat! Okej, stanna på S-bölen. 1, 2. Hallå Malin! Ja, nu är vi sidan. Det var ju väldigt bra kämpat av allihopa. På, vi började rätt. Och sitter här. På
är vi med. Ja. Det blev lag 3. Ja! Ja! Ja. På näst sista plats blev lag 4. Och då har vi då ett vinnande lag med totalt 16 poäng. Och det var lag nummer 1. Hur känns det, Bo? Alltså det är, alltså jag vet inte. Malin, jag vet inte vad hon är egentligen. Men hon är väldigt, väldigt gott jämfört. Ja, grattis allihopa nu då. Bra kämpat. Bra Malin. Nu är vi igång. Nu ska vi strax äta. Hur går det? Vad bra. Ja. Hur går det? Hur går det, grillen? Med kött här. Går det, Peter? Ja, det går bra. Här på vegetarian-SM. Vegetarian-SM. Fan, det är mycket kött här. Ja, ja. Oj, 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 oj. Är du nöjd? Ja. Ja. Hallå, Grabs. Hallå, Carl. Hallå, bros. Hallå. Ja, här äter du kurv i bare. Nej, vi ska bara skära upp dem. Ja, nu är vi igång i alla fall. Potatisen är färdig. Och vi har köttet på grillen. Marie-Louise, underbart att du är med här ikväll. Ha? Härligt. Noah, här är det med folk igång samtidigt. Jag har fått upp bygglampan. Den är igång. Mm. Ja, nu är vi på G. Går det, Noah? Ja. Härligt. Vilka köttbitar hade ni då? Det här är våra. Ja. Det minsta utav alla. Ja, men det räcker, eller? Nej, men jag är hungrig. Hungrig? Hungrig. Jag fattar inte vad som händer. Det är bara på sexigt. Nej, det är det ju inte. Precis, det är sexigt. Det är sexigt. Vilken är bäst? Tjena vloggen! Jag ska göra det! Tjena vloggen! Idag blir det hela för goa. Jag hade väntat på det hela kvällen. Är det så? Och så skär jag så glad. Hallå! Hur går det då? Tack att det blir ju igen. Står det här och köttar? Ja, titta här bara. Oj, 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 oj. Ja, tappat undan nu. Ser du? Vilken bra yta. Oj, oj, oj. Mera. Du ska ha yta, Jessica. Ja, jag vill ha mat. Ja. Matte som är... Nej. Action! Inte på filmen. Säger du, Kiki och alla? Har du tagit över vloggen? Men Matte! Det finns så mycket jag hatar det. Gå vidare med det. Sluta då! Är det du som är nya koll? Hej du, hej du. Hon är väl trevlig? Ja, det finns ju mat. Det var det tystaste bordet jag hört! Just det, det tog ju han det var ingen film. Tack snälla allihopa som har varit här. Jag är så tacksam. Jag är så tacksam för dig, Mattias, som filmar här ikväll. Jag är så glad. Jag är så glad för din stora tumme. Så får du se.
över alla här som är här idag och bara njuter av våran gårdsfest. Och en sak till. Bli prenumerant. Det vill. Gilla, dela och bli prenumerant. 1000 prenumeranter. Claes Olsson, 1000 kronor. Helt riktigt. Hur går det, Bo? Nej, gott. Jag kan inte vara. Nej. Claes Olsson, 1000 prenumeranter. Claes Olsson, 1000 prenumeranter. Det blir introt här efter. Jag har det på varenda en. Spelar vi alltså. Ja, men det är 4-2. Mini-pingi. 4-2. Jo, det står 4-2 till dig, va? Ja, 4-2. Ja, 5-2. Yes! Jag missar racket lite bara. Jag trodde det var 4-2. Åh, oh, så viktigt. 7-2. Nej, 4-3. Sluta så. Vilken poma. Hur går det egentligen med det här? 50-56. Ja, det går direkt. Snabbt på. Ja, det gör. Är det så? Nej. Oj, ja, den var tråkig. Nu är det. Det är nog dominerad direkt. Vad fan gick det? Vad fan gick det? Hur går det? Hur är det? Nu är festen snart slut. Vi är några stycken kvar. Vi kommer nog hålla några timmar kvar, men jag säger tack så mycket för ikväll. Tack för den här gårdsfesten. Tack för att ni tittat. Gilla och dela, är det inte redan prenumerant så blir det.